Svensk stål. Jag kör min försvarsmakten bild här och vi får se om fan också tiden har plockat en av våra objektivs antagligen alfa. Vi behöver ta oss dit. Mål bekämpat. Framåt. Han befann sig på en bra plats dock. Ah, fan också. Jag hoppas inte friendly fire på. Den granaten skulle kunna orsaka. Mål bekämpat. Fan, de plockade nästa också. Vi får fortsätta försvara oss. Vi skulle behöva ett medpack bara. Vi är i och för sig inte ensamma om, men... Ah, fan också, han var jävligt nära på att skrämma mig till att skjuta honom. Dessutom regnade skott på oss någonstans ifrån. Det är någon där borta. Bakom det där huset. Det är bakom väggen. Jag tror sig att han stack ner igen. Så. Fick honom. Vi får försöka flanka fienden på... Ah, fan också. Vi spawnar på den här killen och håller utkik. De hade lyckats defusa, vilket är bra. Den här tunneln är nog tillräckligt täckt som det är, men vi behöver hålla utkik efter fientliga fordon. Vi fick en kill assist på den killen i alla fall. Svensk stål biter. Vi fick honom genom röken. Nice! Så kastar vi ut en granat. Hoppas på att... Vi kan ändå inte göra så mycket just nu. Vi får avancera långsamt och försiktigt. Fan, jag trodde jag skulle flanka en fiende här. Men det fick jag tydligen inte. Ah, där var han. Ännu en bekämpad. Ah, crap. Vi blev övermannade, helt enkelt. Så får det sprängas lite till, så får jag hoppas att vi kan lyckas rusa in och försvara. Jag menar, Battlefield 4 hade staket man kunde slå sönder, så varför har inte Ghost Recon Wildlands det? Jag menar, en liknande mekanik där man har sönder... Staketen borde väl fan inte vara så svår att fixa, tycker man. Får se, var har vi fienden någonstans? Fick? Nej, helvete. Jag vet inte om jag fick honom eller inte. Jag bara pepprade på och trodde att han la sig ner. Det gjorde att jag exponerade mig för prickskytten utanför. Vi ska försöka att inte vidare exponera oss för fiendens prickskyttar. Ursäkta mig, va? Varför blev jag kickad för ping? Min ping kan inte vara så jävla dålig. Vi prövar att gå med i det spelet igen, men alltså min ping kan inte vara så dålig. Men visst, vi går väl med igen då. Deras ping är 49. Alltså jag har en 100-100 uppkoppling. Så jävla dålig kan den inte vara. Vi får se vad min ping är när jag rejoinar. Så får vi se. Jag är dock lite orolig över att jag ska ha fått byta lag. Det vill jag inte. Min ping är... Får se nu här.
Ja, vi lyckas i alla fall behålla vår plats på laget. Jag kan inte hitta mig själv i listan just nu, men min ping kan inte vara så jävla illa. Vi förlorade all score vi hade fått också. Last man in squad. Jag kan inte se min ping just nu i alla fall, så. Men om du frågar mig så var hela den grejen kvalificerat skitsnack. Antingen så var det deras script som gjorde fel eller så. Motståndare bekämpad. Nice. Där fick de. Här tar vi igen. Kanske en granat vill de ha. Vill du ha en granat? Kom igen. Vill ni ha fler granater? Jag har inte fler granater. Där fick du. Svensk stålbiter. Kom igen. Jag kommer få slut på ammunition snart. Men vi får i alla fall en bra kill death ratio här. Nu plockar vi de jävlarna. Inte för att det finns så många fler att plocka där just nu, men vi kanske inte ska. Oh, nice ammunition. Trevligt. Tack. Ah, fan också. Det var bara en tidsfråga innan de skulle flocka mig på den positionen i alla fall. Så. Men, kan vi. Jag kan fortfarande inte hitta mig själv i listan där, så. Vad jag har för ping, det ser inte jag just nu. Det kan vara så att de hade rätt att jag kickade mig för ping, men jag tror inte det. Så. Jag har inte. Fan också. Två bekämpade. Jag har inte blivit kickad för ping. Jag kommer inte ihåg senaste gången det hände. Alltså det händer inte med en 100-100 uppkoppling. Eller ens en 110 uppkoppling jag hade innan jag skaffade min nuvarande. Kort sagt. Trevligt i alla fall att vi plockade de två gökarna som var på flanken där. Vi är fortfarande beväpnade för att kunna ta hand om fordon om så behövs. Vilket är trevligt. Vår frontlinje ligger också rätt långt fram. Det verkar som att. Ah, fan också. Vi lyckades inte få upp våra robotar i tid. Okej. Tydligen så har vi kickat någon för 500 MS-ping. Med en average på. Alltså jag hittar som sagt fortfarande inte mig själv i listan, så det är svårt att säga om de hade någon poäng med det hela, för jag fick aldrig något besked om vad för slags ping jag faktiskt hade. Fiende i huset och fordon bakom huset. Dags för lite stadsskytte. Ah, fan också. Jag borde förberett med en granat först, men vi fick i alla fall in träffar på killen, så alltid något. Större delen av vårt lag verkar spawnkampa fienden. Det är faktiskt lite underhållande. Skytte bekämpat. Vi fortsätter. Skytte bekämpat. Våra vänner i motståndarlaget är tydligen inte världens gladaste över att de håller på och anfaller basen. Men, alltså det hjälper dem som faktiskt spelar lite taktiskt och försöker spränga MCOMs. Därför att det är ju mindre personer här omkring som just nu kan täcka upp och försvara.
Åh fan också, den där granaten. De är här någonstans. Bra jobbat. Diffused. Vi får se vart vi har fienden någonstans. De har en jävla prickskytt här någonstans. Jag fick en av dem. En till av dem. Ah, han var vår. Han var vår. Fientligt skytte bakom bilen. Vi tar dem. Där fick vi dem. Jävlarna. Jag kan fortfarande inte se min ping. Yes! Vi fick bilen! Eller rätt sagt, vi fick skytten på bilen. Med vår fina pansarvärnsrobot. Framåt, mina goda herrar. Vi ska hålla dem ifrån oss. Jag kan inte riktigt klaga på hur det har gått hittills faktiskt. Ja, han är med oss. Det är blivit. Och vi har egen stridsvagn i basen. Då gäller det bara att hitta fiendens skytte och slå ut den. Eller om i det här fallet öppna eld med pansarvärnsvapen. Genom pansarvärnsvapnen pågar! Yes! Vi fick den jäveln! Granat fram! Snyggt, han fick med mig pistolen. Nu är de uppe vid hemkomst igen. Maroons. Det verkar som att de lyckas ordna biffen. Eller inte. Kom igen. Vi behöver bara överleva ett litet tag till. Yes! Vi fick den. Nice. Var kan fienden vara? Vår stridsvagn öppnade eld på den här platsen, så... Men det kanske bara var LOL-eld. Tydligen så finns någon som springer kring med ett hagelgevär och flyr som inte är så poppis. Och vi var tydligen inte heller så poppis när vi placerade oss där. Vi går hitåt. Vår ping är 25. Vi blev kick... Åh, oh, herregud, jag har gjort ett stort misstag. Jag blev kickad för en ping som är 25. Jag vill bara ha det sagt. Min ping var 25. Min ping fortsätter vara 25 och det kickar de mig för. Jag tror snarare att det mest troliga var att jag lyckades väl döda superadmin eller någonting sånt. Ska vi vara här inne så stänger vi fan med av lasern. Jag vill inte exponera mig själv mer än nödvändigt. Han kan stå där, jag kan stå så här, så täcker vi upp varsin sida. Jag exponerar visserligen mig själv här nu, men... Fan också! Jag fick inte ens killen jag var ute efter att skjuta. Det hade varit trevligt att få det, men man kan inte alltid få det man vill här i världen. Okej, så fienden är nere vid Alfa igen. Vi behöver försvara Alfa, eller Adam, beroende på hur man ser det. Vi tänker försöka att inte bli överkörda av stridsvagnen också. Ah, crap, jag tar eld och jag vet inte ens varifrån. Ner med huvudet. Ah, fan också.
Vi har blivit påskjutna. Vi har en KD på 18-8, vilket jag tycker faktiskt är rätt okej. Vi spanar på vår squadmate här. Hjälper honom ta terräng. Eller sagt, vi tar terräng in i skogen här. Vi lyckades få killen som sköt vår squadmate i alla fall. Alltid något. Så vi fortsätter på det spåret. Och spanar på samma kille. Vänder oss om. Tiden för dem. Dö idag, tack. Vi rör oss mot tågstationen. Ser om vi inte kan kniva några bakifrån där. Last man in squad. Det innebär att jag borde försöka hålla mig någorlunda levande. Alltså jag föredrar egentligen inte att sitta och hänga på ett ställe. Utan jag vill... Där har vi prickskytt. Prickskytt bekämpad. Vi skulle antagligen kunna kniva honom, men det här går fortare. Han tappade en granat. Bara för att vara extra jävlig alltså. Jag menar, varför inte liksom... Vi körde över den tidigare killen. Jag menar, varför inte göra på det här viset? Jag menar, det är ändå deras LW som försvinner. Vi hann dessvärre inte iväg tillräckligt fort för att det skulle funka, men jag menar, storma upp där och stjäla deras jävla LAV. Det är trevligt. Fan också, vi har 100 av dem att döda kvar och tydligen så verkar det som att våra kära vänner eventuellt släpper dem lite för nära in till sig. Det var det jag hade tänkt att hoppas på att förhindra genom mitt motanfall bakifrån, men... Fem granater framåt! Ah fan, vi dödade faktiskt oss själva med den där raketen. Jag kan leva med det. Jag kan verkligen leva med det. Framåt! Framåt, vackra pågar! Då får vi försöka reparera den där bilen. Ja, kom igen! Jag försöker reparera bilen. Jag försöker inte ta den ifrån dig. Ja, tack så mycket. Alltså, det där var mitt skydd från fiendens kulor också. Granat! Ah, fan också. Jag undrar vad fan det är på... Alltså, jag håller faktiskt nästan med om Saul där. Om han vill ha sina repairs får han faktiskt inte flytta på bilen. Egentligt skytte. Okej, det där var bara nedhållande eld. Att jag träffade med den där nedhållande elden var faktiskt rätt okej. Fan också. Tydligen så fick vi en assistance counters kill där i alla fall. Så alltid något. Vi lyckades stoppa dem på vänsterflanken i alla fall tillfälligt. Vi behöver ta oss ner på högerflanken med pansarvärnsvapen. Ah, tydligen så har de redan plockat dem. Jag är förvånad över att jag inte dör oftare till prickskyttar bara. Därför att det känns som att det är någonting jag borde göra med tanke på att vi avancerar så mycket över öppen mark här. Åh!
Kom igen! Jag knivade honom två gånger! Se, det är därför knivar kanske ser bra ut. Och folk tycker att det är förnedrande eller whatever. Men i, i en sån situation borde jag helt enkelt inte gjort det. Jag gjorde det därför att jag trodde jag skulle komma undan med det. Och det gjorde jag inte. Hade jag bara skjutit en jävel rakt av så hade vi inte haft något problem. Jag tänker försöka... Vi fick faktiskt fiendens utrustning där på taket. De hade använt det för att markera våra fordon. Han har satt upp en till där bara för det. Vi får se om vi inte kan plocka några av dem i sidan. De behöver vinna nu eller så förlorar de. Där fick du en granat och en kniv. Bra avslutning. Ah, crap, vi fick honom inte. Bra jävla spel. Bra jävla spel, säger jag bara. Det var nice. Vi fick lite bonus. Tack vare det också. En hel del med karbiner, men karbiner har vi redan fyllt på. Och så en jävla massa ribbons. 8 stycken. Vi hamnade på 7:e plats i vårt lag med en kill death ratio på 30-15 och min ping är fortfarande 25! Jag vill bara ha det sagt därför att med tanke på att jag aldrig borde blivit kickad för pengarna.